tänkte skrämma honom lite grann. Jag och Kenny och farsan. Så att vi får se hur det går, om vi kan visa på färgskläder om det blir lyckat. Kostymen är väl sådär. Jag ska försöka göra det bra. Får se med huvudet på det. Då kör vi då. Ja, Peter, ungefär en halvtimme efter försöket så fick vi lov att ge upp. Ja, jag tyckte att jag ångrar att vi gjorde det här. Det blev helt enkelt för bra. Så att grabbarna blev så rädda så de sprang ut i skogen. Och det var någon som hade varit ute för det här på riktigt så, som började gråta. Jag tror det var Thomas Larsson. Så att, det var lite kanske ett skämt i överkant för många av dem, men på lite längre sikt så tror jag ändå att de kommer uppskatta det här skämtet. Men jag tror inte de skulle bli så rädda som de blev. Så att, ja, vi får väl se hur det här tas emot när de har fått ett par dagars distans till det. Så att, men du och jag är i alla fall nöjda. Vi har haft jävligt roligt. Ja. Varmt har det varit också. Varma är vi. Ja. Ja, men då så. Då åker vi hem igen då. Ja, det gör vi.